Yes, då är det dags för brukshypen här. Och nu är det till det som jag faktiskt tycker är roligaste. Börja montera tillbaka allting. Så att man börjar se att det blir något. Dock är det också det läskigaste. Allting är nylackerat. Det är lätt att repa lacken. Det är med att man vill ju fortfarande att den ska vara superfin, superfinish. Men det är så jävla lätt att repa. Så vi får se hur det går om jag lyckas montera ihop det. Och vi får se hur långt jag kommer. Jag ska i alla fall nog kunna få den stå på egna ben / hjul. Så motorskin i ramen, framgaffeln ska på. Så vi får se hur långt jag hinner. Men vi kör igång. Jag har nu köpt en ny styrlagersats. Men lite 50 kubik. Det är inte alls samma till 100 kubik ramen. Så att jag tänkte faktiskt återanvända de gamla styrlagren. För de var faktiskt i väldigt gott skick. Såg så ut i alla fall. Så jag ska ge allting en ordentlig rengöring. Och sen fetta upp det och montera det igen. Får vi se hur jag kan få det snyggt och glappfritt. För det var glappfritt när jag demonterade den. Så att han borde vara glappfri även nu efter rengöring och smörjning. Så att lite rengöring på det här så blir det förmodligen som nytt. Känns bra direkt. Knappt dragit åt den där. Helt glappfritt. Det rör sig fint. Inga hugg. Det är viktigt att det här även är bra nu inför besiktningen. För känner de att det är en liten dipp, att du hugger,
Då kan man få nedslag för dåliga styrlager. Det har jag fått förut på en annan hoj. Men det var bara jag som hade slarvat. Jag drog åt den här lite. Då var det mycket bättre. Det här känns jättebra. Jag fortsätter med resten. Why wait for the moment to pass? I want it to start now, start now. I want this feeling to last. Keep it alive now, right now. It's been too long. The chase has been drawn out enough. Det ska vara olja där i. Men det är som vanligt mest vatten. Ibland så snurrar den bara så man inte kan få ut den. Det kan man fixa enkelt. Brukar funka så i alla fall. Om man trycker ner samtidigt som man försöker lossa den här, då brukar det lösa sig. Som ni såg, gick ut direkt. Sen har man olja här i då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 droppar. Ja. Då tar vi och byter ut dammtätningen och vad blir det? Packboxen som gör så att trycket hålls här inne. Och de brukar sitta som fan de här. Jag är rädd att skada lacken också. Så jag vill inte vara allt för hårdhänt. Ja, jag ska brottas lite med den här. Ja, med större mejsel så gick det. Jag bara bända ut den. Där. Där var den.
Så skitig och förjävlig ut. Så nu går de här bra av lite nya packboxar. Eller radialtätning. Kärt barn har många namn. En ny packbox. Made in Japan. Eller Made in Japan. Gjord i Japan. Så det är väl bra med japanska grejer. En japansk koj. Yamaha är ju japanskt. Ska se om jag kan få ner den här fint. Ska se om jag hittar någon hylsa som är stor nog. Och sen alltid fjädern mot trycksidan. Så i det här fallet blir fjädern neråt. Man ser att det har varit vatten där, för den här fjädern är helt rostig. Det är såna här jobbiga. Måste man pressa ner det, ta bort en låsring och sen få ut den för att få i olja här. Så jag gör så här, jag tar olja bakvägen istället. Det tar lite längre tid men det fungerar. Jag häller i härifrån. Och nu är frågan, hur mycket ska det vara? För det vet jag inte. Jag ska sätta mig och googla lite, se hur mycket olja som ska vara där i. Svaret är 0,75 deciliter. Jag ska försöka få upp lite olja här. Så, ena gaffelbenet är klart. Nu gör vi andra. Au!
Det jag var rädd för. Ja, smällde rakt ner. Jag fick loss den i alla fall. Ja. Det är vanligt att myla sig i garaget. Det gjorde ont. Då är framgaffeln klar. Och för er som undrar varför jag har buntbanden här. Det är för att klämma åt den här. Det är en dekal typ som jag dragit runt här. Det är för att hjälpas åt att det ska sitta så att limmet verkligen får fästa i några dagar. Så att jag sen kan släppa så det inte fläker upp. Men annars ser det jävligt bra ut. Det ser som nytt ut som jag brukar säga. Och det roliga är att det här är framgafflarna från 50 kubikhojen. Här ligger gafflarna till 100 kubikhojen, men det är samma. Jag har inte sett någon skillnad på dem. Enda skillnaden är att de där tillverkade 01. De här tillverkade 98. För det är en stämpel här. Det står 98 där. Det betyder att den här är gjuten 1998. Det brukar också tyda på att hela moppen, så ramen den är från 98. Det här var ju 01, men ja, potato. Same shit. Och nu när jag dragit åt det, jag har provat lite fram och tillbaks. Det verkar glappfritt, det rör sig fint. Men jag ska prova bättre sen när allting står på egna ben. För då blir det en annan typ av kraft. När hjul och allting när står på egna ben. Så kanske jag måste justera styrlaget lite till. Men nu sätter vi på subframen och monterar på motorn. Och sen måste jag börja kränga på däck på hjulen. Och sen en annan grej som jag glömt av att köpa hjullager till framhjulet. För jag lät dem sitta kvar när jag lackerade för att det skulle skydda. Lagren fick vara ett skydd mot lacken. Så då måste jag slut. Jag måste köpa nya lager också, det har jag glömt totalt. Så jag kan försöka få den här att stå på egna ben.
Då är motorn på plats. Och han står i nästan på egna ben. Och det är en grej som jag vill tillverka. Ni vet på RTR också. Så har jag en sån här aluminiumbit där. För att kunna använda det här. Stage 6 depåstativ vad det kallas. Och jag har inga fler sådana. Man fick ju med 3 och använt alla 3. De har tyvärr följt med andra hojar när jag sålt. Jag bara helt enkelt glömt av att ta av dem. Så jag har ingen att kunna montera på den här. Men som tur är så äger jag en svarv. Så att jag ska ta tillverka en sån. Så att jag kan använda det stativet här. Och då slipper jag ha de där jävlarna. Då blir det mycket stabilare också. Så till svarven. Och det får ni tyvärr vänta till nästa avsnitt. För det händer inte så mycket mer i det här avsnittet. Det börjar bli väldigt långt. Så att nästa fredag fortsättning av Bruksaroxen. Och nästa fredag fortsättning av Trofast Aroxen. Och nästa avsnitt på Bruksen så blir det fortsättning av montering. Jag ska kränga däck, jag ska montera hjulen. Jag ska svarva klart, eller jag ska börja svarva den där hylsan för depåfästet. Sen blir det väl montera styret, kanske lite bromspumpar. Får se om jag börjar med elen också. Får vi se hur långt jag hinner. Och ja, jag tror inte det kommer hinna så mycket mer. Så på återseende till nästa fredag. Glöm inte, stötta mig på Patreon, följ mig på Instagram. Prenumerera på min YouTube så att jag kan nå 20 000. Det vore jävligt coolt. Och ja, vi ses nästa fredag. Ha det så bra.